Nu är det jag. Nu är det jag. Det är bara att jag inte har sett något. Det är bara att jag inte har sett något. Det är bara att jag inte har sett något. Det är bara att jag inte har sett något. Det är bara att jag inte har sett något.